Hej och varmt välkomna hit. Jag tjuvstartar lite denna måndag i Almedalen för att riktigt hinna med allting. För 45 minuter är ganska kort när man har så spännande ämnen att tala om. Välkomna till Samspråk där forskare berättar om forskningen och möter politikerna som reagerar och funderar över vad de kan göra åt den problematik som vi dryftar här. Idag har turen nu kommit till gruvor och urfolk. Vilka intressen vinner? Men det ska också handla om vår strävan efter till exempel grön energi och vad det innebär i form av ovanliga stenarter som jordstensarter heter det. Nej. Jordartsmetaller. Jag är fortfarande på yttrandefriheten här. Jordartsmetaller, vad det innebär för lokalbefolkning och för naturen. Vi ska ställa olika intressen mot varandra. Finns det kanske en medelväg? Finns det nya vägar? Och till vår hjälp har vi två av Sveriges mest framstående forskare i den här frågan och tre av Sveriges mest framstående politiker i den här frågan. Eller hur? Här på scenen finns Mikael Höök. Du är forskare i energisystem vid Uppsala universitet. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Här finns också Rebecca Lawrence, forskare i statsvetenskap vid Stockholms universitet. Varmt välkommen hit. Tackar. Vi ska börja med samhällets allt större strävan med att producera så kallad grön teknik och vad det då innebär. Välkommen, Mikael. Du får börja. Tack så mycket. Jag hade tänkt visa en liten presentation också så man får lite bilder som hade visat allting. Men dessvärre så ville inte den moderna tekniken fungera så att jag får köra utan helt enkelt. Men kontakta mig gärna om ni vill ha grafer och sånt där och mycket av materialet jag pratar om har mycket mer bakgrund också som jag gärna delar ut. Men en väldigt viktig sak med det moderna samhället är att vi behöver väldigt mycket resurser. Vi behöver litium för elbilar, vi behöver en mängd sällsynta jordartsmetaller för smartphones, elektronik, vi vill ha gallium för platta skärmar och otaliga andra metaller som då blir allt viktigare när vi utvecklar nyare, häftigare teknik. Man vill ha små, kompakta elektroniska maskiner. Många av de här sakerna har inte använts så mycket i historien utan den här ökande efterfrågan har då gjort att man har börjat exploatera dem för första gången. Och den här stigande efterfrågan och de här nya exotiska metallerna gör då att produktionen och själva gruvbrytningen då rör sig mot nya områden. Traditionellt då många platser där exempelvis urbefolkningen har varit undanträngda tidigare. Medan vi kan också se exempelvis att exploateringen av olja och mycket annat påverkade ju väldigt mycket urbefolkningen när man väl började med det. Men det ligger väldigt långt tillbaka i tiden så att nu är det en ny våg av påverkan som egentligen startar då med gruvbrytningen här. Och några av de här väldigt viktiga sakerna är just de sällsynta jordartsmetallerna. Och de är oerhört viktiga för allt ifrån elbilar, mycket hybridteknik, elektronik och så vidare. Och det stora problemet med dem är egentligen att väldigt mycket av de kommersiellt utvinningsbara mängderna är i dagsläget då koncentrerade till väldigt få länder. Framförallt då Kina egentligen. Och Kina står i dagsläget då för drygt 95% av världsmarknaden. Men de här sällsynta jordartsmetallerna är väldigt bra för att de gör att vi kan åstadkomma väldigt många intressanta saker och framförallt förbättra mycket grön teknik, väldigt mycket. Men kan du ge exempel på vad de behövs till? Neodym är en sak som jag tänkte fokusera ganska så mycket på. Och neodym gör det nämligen att du använder då neodymjärnbormagneter så är de 14 gånger starkare än vanliga ferritmagneter. Och det är helt enkelt de starkaste permanentmagneterna som finns tillgängliga. Där kör vi hårddiskmagneter, vi kör det i vindsnurror framförallt. Och ungefär 105 kilo neodym gör att vi kan göra en vindsnurra 10 ton lättare. Så att vi ersätter helt enkelt 10 ton stål med 105 kilo neodym. Och det används då exempelvis i Vestas V112-turbin som vi håller på att installera överallt här i Sverige. Jädraåsen, Lämnhult med flera och även då Big Glenn som står i varieter Göteborg är packad med neodym. Så det här neodymet behövs för att göra saker magneter lättare så att man inte behöver. Finns det alternativ till det? Det finns alternativ, men då blir vindsnurrorna större, klumpigare, mindre effektiv och dyrare i drift. Så att man använder dem för att man vill ha lägre pris och framförallt billigare och mer kommersiellt gångbar förnybar energi. Och då får vi ta till de här exotiska metallerna. Ett problem med utvinningen av många av de här sällsynta jordartsmetallerna är att de förekommer som biprodukter till andra malmer. Så att de är i många fall biprodukt till uran, de är biprodukt till torium eller järn eller några andra saker.
Och exempelvis Mona Sitsand är då en källa som man kan utvinna sällsynta jordartsmetaller från. Men den har man då helt enkelt förbjudit i Europa för att den genererar för mycket radioaktiva tungmetaller. Så att vi har betackat oss för den typen av utvinning här i Europa. Men Kina och andra platser kan man exploatera detta på. Indien gör det. Så att vi har helt enkelt valt att göra oss av med problemet här. Men nu vill vi då samtidigt ha de här metallerna för att kunna bygga vindsnurror och hybridbilar och allt möjligt sånt där. Så att den här förekomsten som finns rent geologiskt gör dem ganska omständiga att utvinna. Eller så får man då väldigt dyr utvinning om man ska ta full miljöhänsyn. Så det är en fråga här om man vill optimera det hela. Kina står ju då som tidigare sagt för 95% av världsmarknaden. Men nu har Kina då börjat höja priserna väldigt mycket. Priset har då stigit, vad ska man säga, det är mer än en tredubbling sedan 2011. Och Kina har börjat lägga in då exportkvoter så att man helt enkelt begränsar mängden neodym och sällsynta jordartsmetaller som får gå på export. Man vill tillfredsställa sin inhemska marknad först. Och sen om det blir något eventuellt överskott över så kan man tänka sig att exploatera detta och skicka ut till andra länder. Hur mycket importerar Sverige från Kina sån här neodym som vi inte vill bryta i Europa? Det beror lite på. Det är kanske inte så mycket direkt import utan neodym. Men oftast är det då färdiga neodymmagneter, det är neodym och sällsynta jordartsmetaller inbakat i elektronik. Men hur stort är problemet egentligen? Ja, det är lite svårt att mäta. Svar. Men väldigt mycket av den här moderna elektroniken och mycket green tech är väldigt beroende av de här metallerna. Okay. Och EU exempelvis har börjat instifta tankar på att man vill bryta den här kinesiska dominansen på marknaden för att det är liksom osäkert. Och den här konflikten som inträffade mellan Kina och Japan där man bråkade om öar, då passade Kina på att strypa exporten av det här till Japan, vilket fick känningar för hela japanska elektronikindustrin. Så att det finns då helt enkelt ett direktiv från EU där man då vill exploatera och leta mer efter det här för att just försöka öka energisäkerheten och se till att vi då kan få tillgång till de här metallerna i Europa för att det behövs för energiomställningen och även för mycket annat produkter som vi vill ha. Så att det är helt enkelt en svår situation som samhället ligger i. Man vill ha de här avancerade metallerna och någonstans måste man bryta dem för att man ska kunna få dem. Och då är frågan egentligen vart man vill ha själva exploateringen. Så konflikten är egentligen efter vår strävan efter grön teknik som är grön i slutändan men kanske i början inte är grön alls, tvärtom. Den förstör för både lokalbefolkningen och för miljön. Den kommer alltid att ha miljöpåverkan, men frågan är bara vilken typ av miljöpåverkan. Vill vi exempelvis ha teknik som oftast är väldigt koldioxidneutral, då kan man få ett problem helt enkelt med att gruvbrytningen för fram råvarorna har en miljöpåverkan. Men i dagsläget så ligger all den miljöpåverkan i Kina. Och inte här. Tack så mycket, Mikael Höök. Rebecca Lawrence, du ska prata om urbefolkning och gruvbrytning. Tack. Varsågod. Jag var på ett seminarium i morse som några av er andra kanske också var på där handelsministern Ewa Björling uppmuntrade svenska gruvföretag att ha en bättre dialog med vår minoritet, samerna. Och det här tyckte jag var ganska intressant. Det är ju förstås positivt att handelsministern uppmuntrar till detta. Men det karaktäriserar väl, tycker jag, hur den svenska staten ser på den här frågan. För det första ser man inte samerna som ett riktigt urfolk, utan de är ju en minoritet, ett intresse, som alla andra ungefär. Även om man har i konstitutionen nu erkänt samerna som ett urfolk så finns det ingenting i praktiken som har fått följd av det. Vi har ju, Sverige har ju fått återkommande kritik av FN för detta, att man inte utreder markrättigheter, samernas markrättigheter. Och det här blir ett allt större glapp mellan det som sker internationellt och erkännande av urfolksrättigheter i länder som Kanada och Australien och det som sker på hemmaplan här. Sverige är bra på väldigt många saker. Jag är inte antisvensk. Jag älskar Sverige. Jag har nyligen blivit svensk medborgare. Det är ett fantastiskt land. Och vi är väldigt bra på att förespråka för skydd av urfolksrättigheter och mänskliga rättigheter i andra länder. Men vi halkar efter här. Och det börjar bli ohållbart och det börjar skapa konflikter på lokal nivå. Hur skulle du beskriva utvecklingen i andra länder? För du har ju forskat i... Precis. Andra länders urbefolkningar också. Jag har också. Dels forskat om Australien och vi kommer även att titta på Kanada. Ja, vad är det ni har tittat framöver? På? Jag menar, redan på 70-talet i Australien fanns ett erkännande av aboriginernas rättigheter. Där de bland annat fick rätt till att säga ja eller nej till nya etableringar. Och det betyder inte stopp för gruvnäringen. Däremot betyder det en
omvandling av maktbalansen mellan gruvföretag och aboriginer i Australien. Hur får de komma till tal, så får de vara med och påverka där? Ja, de har ju väldigt starka urfolksorganisationer som får pengar, royalties, direkt från gruvnäringen, så att de har möjlighet att bemöta de här frågorna. Jämfört med exempelvis Svenska Samernas Riksförbund eller Sametinget, så har de enorma resurser att bemöta de här frågorna. Och det här är ett problem idag. De samiska organisationerna kan inte bemöta de här frågorna. De kan inte vara med i en jämbördig dialog. För att det finns ingen sån lagstiftning. För det finns inga resurser. Ekonomiska resurser. Det är en rättighetsfråga. Så det är inte bara lagstiftning, utan det är ett sorts avtal. Ja, men som får ska man till en lagstiftning, ja, så blir det en följd förstås, ja, att man får till resurser. Ja, okej. Okay. Och vad ser du som den största utmaningen här i Sverige? Den största utmaningen ligger hos den svenska staten. Man kan inte lägga över den här frågan till gruvföretag och samebyar att lösa sinsemellan. Det går inte, och det ser vi i Kallak. Det är ett typiskt exempel. Beskriv Kallak, vad som händer där. Det kanske inte alla... Det är ett utländskt brittiskt företag som krasst sagt kommer in, är ganska arrogant, förstår inte det lokala samhället, förstår inte. Och det här, visst man kan säga att liksom, okej, det här är bara ett dåligt exempel, men jag tror att det finns fler exempel när företag helt enkelt inte tar hänsyn till samiska rättigheter. De läser minerallagen, och där står det ju väldigt lite om samiska rättigheter. Men det står ju något helt annat i internationell rätt och i den svenska konstitutionen om att samer är ett urfolk. Så vad hoppas du på av politikerna? Jag hoppas att politikerna tar tag i den här frågan, att de slutar bolla över den här frågan kring ILO 169 till att vi inte kan ratificera den för att den svenska lagstiftningen skulle komma, alltså att det inte skulle vara synkat. Och sen säger man, men gör någonting åt minerallagen. Nej, men det kan vi inte heller göra. Jag menar, var ska man börja? Man måste ju börja någonstans. Var ska man börja? Jag tror vi börjar med att bjuda upp politikerna, jo, som har lyssnat på er här. Då ska vi se här. Då har vi Johan Johansson från Moderaterna. Vi har Kent Persson, närings- och energipolitisk talesman från Vänsterpartiet. Och vi har Matti Berg från Sametinget och Mineralpolicygruppen. Så var det. Varmt välkomna hit. Mm, tack. Ja, vi hade egentligen två frågeställningar här. Om vi börjar i Mikaels problematik och sen övergå till urbefolkningen här i Sverige och så. Men det här med grön teknik kontra de här jättefarliga mineralerna som behövs. Vad säger ni om det? Om vi börjar med dig. Ja, det är ett dilemma som finns, och jag har ju den policyn att man ska göra det där mest miljövänligt. Man kan göra det på ett bra och säkert sätt. Och det kanske inte alltid är det lämpligaste stället att göra det i Kina. Nu finns det ju en del projekt i Sverige, och det jag tycker känns mest spännande, det är faktiskt uppe i Malmfälten, där man då kan gå in i avfallsstammarna, få fram sällsynta jordartsmetaller. Men det är nog ytterligare något år till innan man kan göra det hela. Men bör vi sluta importera produkter som bryts på farligt sätt i Kina? Bör vi se över det här med grön teknik? Vi bör nog tänka till i alla fall, så att säga, vilket... Man pratar ju ofta om carbon footprint. Man kanske ska titta på vilket fotavtryck man sätter även på andra miljösidor. Sen så det här med Kina, att de har kvoter på vissa mineraler för att exportera. Det är ju lite grann en deras etableringsstrategi, att de ska få de här företagen som är inom miljöteknik att etablera sig i Kina. Mm. Kent Persson. Jo. Jo. Ja. Och vad säger du om detta? Ja. Det är, alltså, vi står inför en stor utmaning. Vi är tvungna att ställa om samhället till ett mer ekologiskt hållbart. Det innebär också då att vi måste fasa ut det som påverkar miljön väldigt mycket, alltså de fossila bränslena. Och då är grön teknik en väg fram. Men det är också resurshushållning, att vi måste alltså återanvända betydligt mycket mer av det som vi producerar än vad vi gör idag. Det är ett sätt att komma från det. Men är det försvarbart att till varje pris, även om det på något annat ställe är miljöfarligt, även om man kränker urbefolkning, är det försvarbart att gå in i det här? Nej, det är absolut inte försvarbart, utan det här behövs. Dels behöver vi ratificera ILO:s konventioner, vilket vi inte har gjort, vilket vi har drivit ganska länge här att få till stånd det här.
den delen. Men sen är det ju också, man måste komma ihåg här att EU också har ett råvarudirektiv som kommer att påverka oss på det sättet att det kan bli så illa så att man kommer att gå in ifrån EU och säga att ni är tvungna att bryta malm. Därför att behovet av metaller och mineraler kommer att öka oerhört mycket. Delvis på grund av ekonomisk tillväxt i Asien, men också på grund av att befolkningen ökar här. Och det här är en utmaning som vi måste klara av. Och all gruvbrytning är ju kanske, den är kanske en av de mest miljöpåverkande verksamheter som vi kan ha. Ett sätt är ju som, det är ju liksom att gå in i befintliga dammar och ta tillvara på de restmetaller som finns där, vilket också görs. Och det är ekonomiskt gångbart att göra det. Men i övergångsskedet, eftersom ni säger att det här inte räcker för att vår utveckling mot grön teknik, mot nya iPhones ska fortsätta, i väntan på det så fortsätter vi att köpa skitiga mineraler från Kina där borta. Ja, det, ja. Så är det. Okay. Och det kommer att bli en påverkan här också på att tryck på att vi ska öka gruvbrytningen här i Sverige, vilket vi kan se idag. Och det kommer att få konsekvenser. Matti Berg. Jag tycker väl att vi lever i en högkonjunktur nu i västvärlden. Det är väl dags att vi tar tillfället i akt att ställa om lite grann vårt samhälle. Vi måste bli mer långsiktigt hållbara. Långsiktigt hållbarhet, det har gått inflation i det ordet, men jag tycker att gruvnäringen står för någonting väldigt, vad ska jag säga, utmanande mot mig i alla fall, som same och tillhörande urbefolkningen i Sverige. Och vad det gäller brytning av i Kina och på andra ställen i världen, så det är väl ett utmärkt tillfälle för svensk gruvindustri att exportera kunskap, grön kunskap till omvärlden. Att förbättra åtminstone villkor så länge till vi kan ställa om. Vad säger du, Micke? Ja, verkligen. Det är mycket sådana saker man får titta på, för att ska vi ha tillväxt, ska vi ha mer av den här tekniken, så måste vi ha resurser någonstans ifrån. Och då är frågan också, rusar vi in i nya beroenden, exempelvis om vi ska nu satsa på elbilar storskaligt, då måste vi ha litium. Alla litiumförekomster i praktiken finns i Latinamerika, uppe på höjderna där indianerna bor i Bolivia, Chile, Argentina. Så att litiumutvinning kommer att påverka de indianerna och de urbefolkningarna tämligen mycket. Och då är frågan att man tänker igenom allting, funderar kring, är det här en bra lösning, och framförallt problematisera lite mer kring hållbarhet. Det kanske är väldigt hållbart med elbilar från ett klimatperspektiv, men från ett urfolksperspektiv, från ett beroendeperspektiv och sådana saker. Vi flyttar kanske bara ett beroende av Mellanöstern för olja till ett beroende av Latinamerika för litium. Och är det en bra lösning på problemet, och hur hållbart är det? Så men diskuteras det här för lite i politiken, tycker du? Det gör det väldigt oftast. Och en anledning är väl att det finns en tendens att man överförenklar. Man tänker förnybar energi är samma sak som förnybara kraftverk, och man tänker att förnybar energi behöver inte naturresurser. I många fall så behöver just solceller, vindturbiner och allt annat, då behöver vi mer naturresurser än de andra sakerna. Förvisso använder de inte fossil energi, de släpper inte ut koldioxid, men de kan konsumera väldigt mycket mer stål, mycket mer koppar per producerad energienhet än exempelvis kärnkraft eller fossilade kraftverk. Så ofta så byter man en del problem mot andra problem. Och helt enkelt där att man problematiserar och ser mer kanske till hela livscykeln för de här energikällorna. Vad är det för någonting man håller på med? Råvarorna för att bygga de här sakerna, varifrån kommer de? Slutanvändning och sådana saker. Men hur ska man tänka kring de här två vågskålarna? Vilken bör gå först? Eller kan man få grön teknik utan att förstöra någon annanstans? Så bör man då sakta ner på det där, menar du? Eller hur ska man tänka här? Snarare att man tänker efter. För att det är som så att man kan inte utvinna naturresurser utan att påverka miljön på något sätt. Och det är samma sak som att gå liksom inte äta kakan och ha den kvar. Någonstans måste brytningen ske om man nu vill ha de här sakerna. Och då är frågan att man kanske ska fundera kring vad som är etiskt, politiskt acceptabelt, och helt enkelt problematisera mer kring debatten, och framförallt ha politiker som tar in sig helheten och fattar bra beslut, som ser till att ingen grupp kommer mer i kläm än vad de behöver göra. Är den här en diskussion som ni har i riksdagen, i Sametinget? Ja, den förekommer ju i riksdagen, men det är ju inte så att det är till det som är först på agendan, utan Nej. Det är jobben. Och det är klart att luttrade kommunpolitiker i de här områdena, byarna uppe inne i Bergslagen, uppe i Norrbotten, alltså de ser möjligheten att skapa tusentals nya jobb.
Och då kommer det i fokus. Ja. Istället för att man borde ha en långsiktighet i det hela. Men är det inte bra med att skapa nya jobb i bygder där man avfolkar? Men till vilket pris är frågan. Om du ska skapa en ny gruva inne i inlandet i Västerbotten så är den i drift kanske i 10 år. Men vad händer sen? Mm. Vad händer sen? Och det är det som man måste ta upp i diskussionerna och få den här långsiktigheten. Jag kommer från en gammal gruvbygd. I och för sig 1000 år har vi hållit på. Men idag är den en död. Och det har ju skapat oerhört mycket. Men om man vänder på myntet så ser man en enorma miljöförsörjning och påfrestningar på samhället. Och det här måste vi idag, när vi har den här kunskapen, måste vi också se till så att vi får en hållbarhet när vi utvinner våra metaller och mineraler. Håller du med? Ja, i stort så håller jag helt och hållet med. Det vi gör, det måste vara hållbart. Både ekonomiskt, kulturellt, socialt, miljömässigt och så vidare. Där finns det mycket mer att göra. Men det här, jobben först eller miljön först? Ja, jobben, ja, det är ju avvägningar. Alltså, tittar du på minerallagstiftningen som nu i och för sig har ändrats lite grann under våren. Det kanske vi kommer till sen. Så jag tittar ju först och främst på markanvändningen. Sen och fastställer den. Sen parallellt med den så är det miljöbalken som kommer in. Mm. Och de här två ska ju vägas av däremellan. Mm. Men du har ju missat de som bor där och ska leva. Det fanns ju en part till mellan... Alltså, det kan ju vara så att det kommer att vara... För alla såna här industriprojekt kan det ju vara... Det kan vara gruvor, det kan vara annat. Så kan det vara så att mark tas i anspråk och verksamhet som finns där nu måste flyttas åt sidan. Tyvärr är det så. Mm. Matti, verksamheten, till exempel dina renar bör flyttas. Precis, jag var på ett seminarium här tidigare i morse och jag hörde vår utrikeshandelsminister och några andra från Norrbotten påstod också vara. De målade upp en väldigt dyster bild av Norrbotten. Det var arbetslöshet under 80-talet. Vi var helt beroende av en stålindustri, en gruvindustri. Mitt folk, min familj, min släkt, mitt folk och vi har levat där i hundratals år, i tusentals år. Vi har skattat vattnet, vi har skattat fjället. Vi har uppskattat naturen, skogen, floran, faunan. Vi har aldrig upplevt det där dystra, det där hotet. Det kom industrialiseringen. Det är då hoten börjar tona upp sig i horisonten. Inte kom den före. Men idag lever vi ändå i nutiden. Det är människor flyttar ifrån, även din ort, som inte jobbar med renar. Då. Måste inte de ha jobb? Är det inte viktigt med arbete? Absolut, ändå? Arbete är jätteviktigt. Ja. Men det måste vara långsiktigt hållbart. Norrland ställde in sina betalningar idag. Vad säger det om gruvnäringen? Jag menar, gruvnäringen är inte hållbar. Järnmalm är inte en förnyelsebar resurs. Den tar slut. All mineral tar slut. Och vad finns kvar då? När all malm är utbruten ur våra marker, då finns det inte utrymme för rennäring. Den är borta. Det finns ett utrymme för turism och besöksnäring för attraktionskraften har försvunnit från mitt land. Fast det finns ju ändå många som hävdar att strukturen kring en till exempel gruvnäring gör att man bygger nya vägar, man tar tågen dit. Det kan vara bra även för besöksnäringen, för renägarnas verksamhet. Finns det inte någon poäng med att man försöker skapa nya jobb i samhällen som faktiskt håller på att avfolkas? Men lek med tanken att renäringen, besöksnäringen och andra kanske livsmedelsproducerande näringar skulle få samma statliga subventioner som gruvnäringen har fått genom historien och får idag. Vi pratar mångmiljardbelopp. Jag tror vi hade åstadkommit bra mycket mer långsiktigt hållbara arbeten än gruvnäringen någonsin kommer att göra. Mm. Johan? Jag håller egentligen med Matti ganska mycket här. Men något håller du inte med om. Det är ju att gruvnäringen, besöksnäringen och andra näringar, de ibland kolliderar intressena, men ganska många gånger så faller de lika vid varandra. Det finns många exempel på där det här funkar jättebra. Och gruvnäringen är faktiskt en del i besöksnäringen. Ta besöksgruvan i Kiruna, 10 000-tals besökare. Men innan dess så har man brutit en massa malm och har en massa slutprodukter. Ja, jag tror vi måste se både och försöka hitta samexistens på många av de här platserna. Ibland kommer inte det att gå på grund av att terrängen ser ut på det sättet att det inte går att samordna de här intressena. Och då kanske man inte alltid ska ha gruvor där. Men det kan också vara så att det kommer att funka om man särar på verksamheten och får det här att fungera. Men som det idag ser ut så är det så att det finns en lag som säger att man ska kalla in
de som arbetar med näringen, med rennäringen och urfolket till någon sorts samråd. Men det finns inget lag som reglerar hur mycket urfolket ska få säga till om. Tycker du att det är bra som sitter i alliansens förespråkare? Jag får börja lite grann. Under våren här nu så har det tagits ändringar i minerallagen som kommer in framförallt på undersökningsarbete, prospektering går till, där olika intressenter tidigare ska komma in i processen, få information så att de kan hävda sina rättigheter. Ja. Det är ett viktigt och första steg. Sen är det så att en sameby eller sametinget, de har inget veto i den här frågan. Utan men tycker du att de har samma vikt på rätten att diskutera? Nej, de är i ett underläge och jag ser gärna att man stärker den här ställningen. Okay. Och jag skulle kunna fortsätta lite grann på det hela där. Tittar vi på vattenkraften och jämför det med gruvan så har faktiskt samebyarna ett större inflytande när det gäller vattenkraft än när det gäller gruvan. Där är det så faktiskt så att man får advokathjälp, kunna få viss utredningshjälp för att hävda sin ställning gentemot näringen. Det har man inte när det gäller gruvorna. Sen vill jag fortsätta. Vi har en mineralavgift. Den är ju ganska omdiskuterad. Och jag var med på det förra seminariet och sa att inget gruvbolag idag som omfattas av mineralavgiften skulle klara någon av de här höjda nivåerna, 5-10% som klaras. De skulle gå under allihop. Men mineralavgiften är på 0,2% idag. 3/4 av markägaren. Markägaren är i de allra flesta fallen, nu kommer upp här, staten. Och det tycker jag är en sak som man bör se över, hur den 3/4 används. Ska de betala mera just staten eller vad tänker nej, du på? Nej, alltså gruvbolaget betalar ju till staten mineralersättningen. Och inte till de som jobbar där. Och det kanske är så att den här 3/4 ska användas på ett annat sätt så att den gynnar regionen och balanserar näringsintressen. Ja, vänta lite. Rebecka, du har lyssnat på politikerna. Vad tänker du? Vad tänker jag? Det är mycket lovande i ord, men regering på regering oavsett färg har ju inte lyckats lösa den här frågan. Senast var det ju Moderaterna som la ner sitt försök till proppen om en ny samepolitik. Vad ska ni göra om ni nu får makten? Ska vi börja med dig? Ja, om vi pratar nu om gruvnäringen så vill man säga att vi ska veta att de här 0,2% det motsvarar ungefär 2 miljoner. Det är den summan vi pratar om. Mm. I den delen. Ja, när det gäller gruvnäringen, jag tycker det finns områden som behöver skyddas. Det är naturreservat, det är Natura 2000-områden. Det ska vara förbud för exploatering av mineraler. I områden där det finns särskild rätt, det ska det vara väldigt tydliga och klara besked om att detta är nödvändigt utifrån ett riksintresse att bryta här. Annars ska det inte brytas. Och hur definierar du ett riksintresse? Ja, det finns områden exempelvis där samer och rennäringen är väldigt starka. Det finns också runt vattenkraften som har särskilt rätt. Men det är framförallt där de. Och de ska, och det här är det ju viktigt då att de kommer in i det första skedet. Inte i det andra skedet när man ska göra markundersökningar, utan redan direkt när man får det här gamla tillståndet att undersöka ett område. Där måste samerna ha möjlighet att komma in och komma till tals i den dialogen. Gör de inte idag? Nej, har de inte den möjligheten? Nej, det gör de inte. Men får jag avbryta? Alltså, ni borde prata om sektorslagstiftningar. Jag pratar om en samelag som berör samiska rättigheter på ett övergripande plan. Vad ska ni göra åt det? Alltså regeringen måste ju, eller Sverige måste ju ratificera ILO:s konvention. Man har erkänt urbefolkningen, men man har inte ratificerat. Det är ju alltså grund, man är ju tvungen att göra det om man ska kunna komma vidare. För då befäster man ursprungsbefolkningens rättigheter på ett helt annat sätt. För nu är det, glider det här isär. Johansson, håller du med? Ska ni ratificera ILO? Förra gången då var jag forskare och stod på andra sidan. Så att det är spännande jag, det här. Jag har bytt roll lite grann. Ja. Och jag kan faktiskt inte uttala mig i frågan. Jag är för dåligt insatt. Så jag får är du för passa. Dåligt insatt? Ja, absolut. Ja. Trots att du var forskare förra gången och nu sitter och leder den här. Okay. Entreprenörskap. Men Matti, jag vet ju vad du kommer att säga om detta. Men när du lyssnar på politikerna här i riksdagen, vad tänker du? Jag tänker så här, jag ska berätta en liten episod från verkligheten, för jag lever i den. Jag har varit i våran samby så har vi ett stort
Vi har ett antal gruvbolag som är in och prospekterar. Men det finns ett stort svenskt statligt företag som har en fyndighet inom våra landmärken. Och vi diskuterade ett undersökningstillstånd med dem. Vi hade ett så kallat samråd. Och i vilket skede var det här? Det var det gällde en arbetsplan. Och samrådan med arbetsplanen, vi förklarade klart och tydligt att det är absolut olämpligt att man går in och borrar under vinterhalvåret, för då är vi med renarna där. Det finner vi ingen förståelse för. Vi fortsätter den här diskussionen, den går vidare. Den går upp till fastställan till Bergsstaten, där ligger den idag. Och då pratar jag med LKAB, som har ett väldigt, idag då tydligen, väldigt gott renommé. Man har ett bra samverkan påstås det. Jag har en del annat att säga om det, men det är en annan sak. Jag pratar med chefen för prospekteringen på LKAB. Ja, säger han, om vi inte kommer överens, vad händer då? Ja, då kör vi över, då behöver jag en fastställa. Och det tycker inte jag är ett samråd. Det är att tuta innan man kör över. För det är då så funkar verkligheten. Ja. För alla fina ord jag har hört om här förmiddagen här under de här den här dagen, alltså det får mig faktiskt då, jag blir deprimerad, jag blir ledsen, för det är ju tomma ord. Man tutar innan man kör över. Samverkan är inget bra sätt, utan det behövs mer. Vad tänker ni? Håller ni med? Ja. Och det ska inte gå till på det där sättet. Kallak är ett tydligt exempel. Ja. Här är ni överens från höger till vänster kring den här frågan. Det är båda ändå ganska gott. Vad ska ni göra då? Åt saken. Ja, dels måste ju minerallagstiftningen ändras igen då. Och det håller du med, Johan? Jag tycker nog att de ändringar som har gjorts under våren, det här med att ta upp det ju under tidigare regelverk, jag tror och hoppas att det kommer att ändras. Sen så finns det ju också hur bolagen börjar delvis agera ur självbevarelsedrift, för det här blir ju till sist en varumärkesfråga. Och man går ju längre och längre fram här nu att kunna kan bli spårbarhet även på metaller, precis som man har med trä. Så att jag tror att företagen måste tänka mer och mer på sitt agerande. Men att stärka lagarna eller att ändra lagarna, hur ser du på det? Jag är inte säker på att vi vill införa en lagändring i dagsläget, men naturligtvis så tar man till sig av såna här berättelser. Vi ska alldeles strax släppa in er i publiken. Det finns två publikmikrofoner. Kan ni vifta med dem, ni som har publikmikrofoner där? Det finns, och så får ni, det är alldeles strax här. Matti, här har du en som tycker att lagarna är tillräckligt bra, fast inte just i ditt fall, för där det gällde inte exakt det. Nej, jag tycker ju så här, att det första vi måste göra, eller Sverige måste göra som nation, det är ju att ratificera ILO-konventionen 169 och jobba vidare med Nordisk Samekonvention. Och tills det är klart så borde man sätta stopp för all vidare exploatering av Sápmi. Det är ju stopp på tillstånd för provborrning för alla gruvor inte, i hela Norden. Så vi inte liksom. Men på andra ställen då? På andra ställen då? Jag där vet inte det finns ringmäger. Det vet inte jag, för det har inte jag någon uppfattning. Jag jobbar utifrån mitt perspektiv. Förlåt, vad var frågan? Ja, Matti tycker man ska sätta stopp för alla tillstånd i Sápmi, eller där samer och urbefolkningen har sina marker sen traditionellt. Men då frågar jag andra delar av Sverige där man också nu får tillstånd för gruv. Ska man sätta stopp för det också, eller hur ser ni på det? Men det tar ju inte ILO-sektionen. ILO-konventionen. Nej, det tar inte ILO. Däremot har man på norska sidan, så vitt jag har förstått, satt stopp för all prospektering tills man har förhandlat klart en ny minerallag mellan Sametinget och Stortinget. Men där finns en konsultationslag mellan Sametinget och Stortinget som inte finns på svenska sidan. Vad skulle det här innebära för arbeten för folk som jobbar där uppe, säger ni? Skulle det bli en frysning av prospektering, så kommer det att leda till att det kommer att bli ett glapp. Och det kommer, alltså mindre gruvor kommer att komma fram på sikt. Men så, det är väl jag måste säga det här liksom, att man skriver man på ILO 169, det lägger en död hand över gruvindustrin. Det här liksom, tillståndsstopp, det blir liksom döden för gruvindustrin. Det är bullshit. Nej, alltså, vill man komma fram, så måste man hitta lösningar. Och det kommer så småningom att bli så många konflikter att det inte längre går att komma framåt. Det var inte det jag sa. Jag sa att det blir en fördröjning. Fördröjning. Jag tänkte släppa in publiken. Det finns några regler här, eftersom vi har inte så gott om tid och jag vill att många ska få ordet. Det är korta inlägg eller helst frågor till de som står här på scenen. Var är mikrofonerna? En där och en där och den tredje. Korta, vi tar dem i rad så får ni svara sen. Så att vi börjar med dig. Korti. Leo Edberg, Fältbiologerna. Två saker primärt. För det första, hur ser ni på det faktum att gruvindustrin som den ser ut idag
subventioneras av svenska staten samtidigt som man inför ett slags straffavgifter på den återvinning, alltså så kallat urban mining, urban brytning av mineraler som man skulle kunna göra istället. Det gör ju att återvinningen blir betydligt mycket dyrare än att bryta på orörd mark, medan återvinning eller att bryta i städer, till exempel gamla kopparledningar, det är betydligt mer miljövänligt. Så varför subventionerar svenska staten det mycket, mycket mer miljöfarliga alternativet? Andra grejen, det här med jobben. Ja, men jobb, visst, det är bra, absolut, i gruvor och så. Men i 10-20 års tid handlar det ju om att jobben finns kvar. Sen så finns ju inte gruvjobben kvar, och sen finns inte heller ekoturismjobben kvar, de samiska rennäringsjobben finns inte kvar, jordbruksjobben finns inte kvar. Bra, tack. Ja, jag förstår. Tack, jag har skrivit upp detta. Och så har du en där, och sen trean. Och så får ni andra fundera på i nästa. Lennart Gustafsson från Georange. Jag har en fråga som egentligen riktas till forskarpanelen. Vi pratade om de tre hållbarhetsmålen. Ur era perspektiv, vilka möjligheter ser ni att hantera de tre bollarna samtidigt och hantera dem likvärdigt stora? För det är ju lätt att stå och bolla med en boll i taget, va, och vara lycklig över det. Va? Men förlåt, hållbarhetsmålen. De ekologiska, sociala och ekonomiska hållbarhetsmålen, va, måste vi enligt min mening kunna hantera samstämmigt. Och då är ni som forskare, hur ser ni på möjligheten att göra det? Jättebra, Leo. Och så nummer tre var någonstans här i mitten. Nej. Vem har mikrofonen? Ja. Ta hand där bakom först. Och där sitter någon. Nu gör vi tre och så får ni reflektera och så får ni andra grunna här. Och så kan vi ta fler frågor. Ja, tack. Vad gör det? Ja, bra. Den frågan är fastan till Rebecca. Om Australiens ursprungsbefolkning och Native Title Act. Alltså den rättigheterna som de har. Och det har inte varit helt klart att det har varit jättebra för ursprungsbefolkningen. Så hur ser du möjligheterna för en lagstiftning i Sverige som kan vara starkare än för Australiens ursprungsbefolkning? Inte jättebra. Kan du bara snabbt förklara varför inte jättebra? Dels för att alltså det är väldigt stränga krav. Man ska uppfylla väldigt stränga kriterier för att man ska kunna lägga anspråk på sina traditionella markområden. Okej, tack. Om vi ska se, vad ska vi börja? Ska du prata om hållbarhetsperspektiven lite kort? Vad tyckte du om det? Jag tycker det är en jättebra fråga. Och som jag ser det, så är det största problemet att politikerna som hanterar de här frågorna inte sällan är speciellt insatta i det hela. Att man väldigt ofta, precis som du säger, man fokuserar mycket på en boll. Man fokuserar väldigt mycket på att minska koldioxiden. Eller man fokuserar väldigt mycket på jobben. Och så tänker man inte på att om man optimerar en sak så blir de andra två i regel ganska dåliga. Så att det krävs mer en syn på helhet, att man börjar fundera kring hur kan vi ha en långsiktig tillväxt. Och det påminner väldigt mycket om ett citat som figurerade ganska så mycket när man diskuterade brytning av kol med dagbrott på indianmarker i USA. Ska vi ha en engångsskörd av kol eller ska vi ha ett långsiktigt hållbart jordbruk på platsen? Så att det har mycket med perspektiv att göra, att man just ser att sakerna hänger ihop. Och där brister det väldigt mycket bland de insatta, som jag ser det. Mer bland beslutsfattare. Tack. Leo Fält, biologens fråga kring statliga subventioner av att bryta gruvor, men inte i urban mining. Kan ni svara på det? Jag uppfattar inte alls att det finns någon statlig subvention till gruvdrift i det här landet. Och tittar du på återvinning, så är återvinning det billigaste sättet att få upp den här metallerna. Mm. Det är det alltså. Ja. Du håller inte med om det? Jag har en liten notis om återvinning. Det finns vissa problem med återvinning. Exempelvis återvunna sällsynta jordartsmetaller blir aldrig lika bra som nya metaller du bryter, beroende på de kemiska egenskaperna. Så att det finns vissa gränser för när återvinning är passande och när det inte är det också. Men i grunden, mer återvinning, det tror jag vi står bakom allihop. Bra. Rebecca, i Australien så har det inte bara varit ros kring deras absolut lagstiftning inte. Utan absolut också inte. Problematik. Precis. Hur lärde jag oss av den? Jag minns att Kerstin på Svevin också nämnt att det inte bara frid och fröjd i alla andra länder. Men det vi ska titta på i vårt forskningsprojekt är de problemen och de lärdomar som finns i bland annat Kanada och Australien. Så det finns ingen modell som man kan transportera till Sverige. Det finns ju problem med alla lagstiftningar runt om i världen som berör urfolksfrågor. Ge ett exempel på
problematiken där? Ja, men Native Title Act, den ställer krav på att urfolk ska fortfarande ha en stark koppling till sina traditionella områden mot bakgrunden av en liksom, kolonialism som har haft tvångsförflyttningar, som har flyttat aboriginer från sina traditionella områden. Så det blir väldigt ironiskt att liksom, det ställs krav på att de ska fortfarande ha en koppling till samma markområden som staten har förflyttat dem ifrån. Så det är det största problemet med den lagstiftningen. Mm. Ja. Men får jag bara bemöta Lennarts fråga som jag förstår Lennart, det är ju mycket lättare för mig som forskare att stå här och förespråka för samiska rättigheter än vad det är för dig en, och praktiker som är i gruvbranschen och ska försöka samsas med alla de här olika kraven. Jag har stor respekt för det och jag hoppas att vi inom vår forskning kan få bättre förståelse för hur gruvföretag och samebyar på markplan löser de här frågorna tillsammans. Så det, jag har stor respekt för det. Mycket lättare för mig att stå här och vara högtravande. Mm. Men det är också forskarnas roll. Ja. Vi hade fler frågor. Du hade en fråga där. Och sen var det någon mer som viftade där bak. Ja. Och du, de tre tar vi nu då. En, två, tre. Ja. Christian Nilsen, Jak Medlemsbank. Mm. Det jag tycker, när jag lyssnar på er, är att det är, man är mellan två paradigmer. Att vi har haft någon typ av kolonial paradigm i Norrland. Och nu ifrågasätter man den om man vill ha en ny strukturell förändring. Så då är min fråga till er politiker. Vad är felet med strukturen nu och hur kan den se ut i framtiden? Okej. Okay. Next. Vi har inte så mycket tid kvar. Det är alltid så här spännande. Hej, Carl heter jag. Förlåt, vad heter du? Carl heter jag. Carl, hej. Jag har liksom rörande för att just det du sa, det här med att om vi höjer mineralavgiften att inga gruvor skulle få det, det stämmer ju inte riktigt. Den har ju snarare med att ägarstrukturen, exempelvis Boliden som saknar en tydlig majoritetsägare, sätter väldigt höga vinstkrav på sina gruvor. Och min fråga liksom är att även om vi höjer mineralavgiften och att inga gruvbolag startas upp, vad är det som säger att vi måste starta upp gruvor idag? Varför måste vi exploatera de mineral vi har? Om behovet finns utav dem så kommer ju priset öka och i sådana fall kommer ju då också det finnas en marknad för dem längre fram. Vi behöver ju inte öppna upp alla mineraler och alla gruvor idag exempelvis. Mm. Och så var det en tredje här. Ja, hallå. Tore Andersson Julman. Min fråga till Vänsterpartiet. Vänsterpartiet har ju tidigare sagt att rennäringen ska företräda ovanför odlingsgränsen framför gruvor. Men det här låter som lite mer som en reservation att om gruvnäringen var riksintresse så skulle man kunna bryta ovanför odlingsgränsen. Så jag tänkte om du kan kommentera det. Mm. Vi börjar Kent med dig. Ja, det stämmer ju som du säger. Det kan vara så att när det handlar om mineraler och metaller så är det, kommer vi att se ett ökat behov av även om vi skulle återvinna betydligt mer. Och då är frågan, ska vi bryta det i Sverige eller ska vi importera det, den delen? Och då är det väldigt viktigt, och då säger vi det, att de som har särskild rätt, där ska inte gruvbrytning förekomma. Om det inte är så att det är väldigt speciella omständigheter som skulle vara det. Men hur ska man definiera särskild rätt? Det kan vara utifrån, ja, det kan vara utifrån helt enkelt utifrån internationellt att man är tvungen att ha den här typen av metaller eller mineral för att kunna säkerställa en omställning till ett samhälle som är mer hållbart. Mm. Skulle kunna vara det. Mm. Men det här är ju en dialog som måste föras med de som har särskild rätt. Och det är ju det som är så oerhört viktigt. Vad säger ni andra? Tänker jag. Matti? Nej, det är inte så mycket att säga. Jag kommer tillbaka till mitt påstående. Staten Sverige måste visa en större respekt för sitt urfolk, för samerna. Man måste. För det är faktiskt så att på något sätt, vi har ju upparbetat en rätt i våra land. Och jag kan inte begripa när jag togs ifrån den. Om man tittar i ett historiskt perspektiv. Är vi plötsligt ett särintresse på vår egen mark? Måste vi plötsligt stå tillbaka för kortsiktiga investeringar som ska ge kapital till? För det är ju det frågan om. Det är frågan om pengar, det är inte frågan om annat. Det är inte frågan om en grön omställning och så vidare. Det är rent och skärt en fråga om aktieutdelning till kapitalister. Ja, men det är också en fråga om bygder som fortsätter leva. Det är ändå ja, men det är folk som ska arbeta. Inga bygder som lever på en mineralutvinning. Inte långsiktigt. Det, liksom, det ligger i saken. Men det är perspektivet du pratar om då. Ja, ja det är ju där vi måste se. Vi måste ju se saker i ett större perspektiv, ett längre perspektiv. Annars hade vi inte stått här idag. Mina förfäder har tänkt på mig många generationer tillbaka i tiden för att jag skulle leva vidare. Och det är tanken vi måste ha med oss in i framtiden också. Om vi ska försöka
Det är så spännande frågor allting det här. Men det här med Karls frågor om mineralavgifterna, vad vi ska ha gruvorna till egentligen. Vem vill plocka den bollen? Ja, den tar gärna. Ja, visst, bra. Det är naturligtvis sant att en hel del gruvor som kanske inte, eller gruvprojekt som kanske inte är lönsamma idag, de kommer att vara lönsamma på 50 år eller på 100 år eller ännu längre fram. Det är väl första delen. Mineralavgiften som finns nu, den är på 0,2% av mineral som bryts och upparbetas inom koncessionsområdet. Det är alltså från du lyfter upp den tills du har alla kostnader för att få upp den och lägga den, som då blir värdet. Och det är faktiskt en ganska stor volym om du tittar på de här bolagens omsättning. Kent kom med en siffra att den inte var så stor den här. Och det är för att den sista siffran som är känd från 2013, och då var det några tiotals miljoner som betalades in till staten. Av den enkla anledningen att mineralavgiften utgår bara för gruvor som är startade efter 2005. Och där i princip inga gruvor startade efter 2005. Så att de stora, Boliden, LKAB, de betalar ingen mineralavgift. Men borde ni inte göra det då? Då är det frågan hur man då ska se på regelverk och de förhållandena som de kommer in. Men de här bolagen betalar ju skatt precis som alla andra bolag. Mm, men de är ändå där och tar ur marker. Och ska vi nu ta LKAB som ett exempel som är en av de största vinsterna, så tillfaller ju hela vinsten staten. Ja, men den bör i alla fall inte tillfalla budgetavdelningen för att subventionera den årliga budgeten. Det borde ju i så fall avsättas i en fond som precis det görs i alla andra länder. Kent, vänta. Ja, en i taget. Kent först, Matti sen och sen publiken. Ja, det är ju så att vi har ju olika uppfattningar om det här. Vi vill ju kraftigt höja då mineralersättningen och bygga upp just den gruvfond för att ha säkerställade fortlevnad. Det som händer när gruvan har lagts ner. Och det är självklart att det är så att då är det gruvorna som har startat efter 2005, för vi kan inte ha en retroaktiv lagstiftning. Men när konsumtionen utgår och man söker ny, då kan de här gruvorna komma faller in i det här systemet. Och LKABs koncessioner, hur lång tid är de på den? Ja, det är ju lite olika beroende på när det startar och när de löper ut. Mm. Matti, och sen var det någon som absolut ville säga något här i publiken. Var det du det? Varsågod. Man pratar pengekonomi och lokalsamhälle, hur det gynnar lokalsamhällen och skapar arbetskraft och välstånd i lokalsamhällen. Jag pratar ur samiskt perspektiv, men jag är också kirunabo. Jag nyttjar liksom den sociala välfärden vi har i Kiruna. Jag vet hur det fungerar. En kvinna som ska föda barn, hon ska åka 120 km skakig ambulans till Gällivare för att föda på ett BB. För 2 år sedan var jag på väg till Almedalen. Då drabbades jag av en hjärtinfarkt. Tack vare mycket god ambulansvård så överlevde jag. Men jag skulle flyga helikopter från Kiruna till Boden, till Sunderby sjukhus. Det gick inte att flyga för det var så dåligt väder. Jag fick åka vägambulans 400 km för att komma till sjukvård. Jag hade en ny ambulanskille, han hittade inte riktigt. Så jag fick visa vägen genom Gällivare hur han skulle ta dit. Så mycket välfärd och så mycket samhälle skapade i Kiruna. Det var bara det jag ville lägga till. Hur ska vi säga? Jag tänkte just hur långt. Kort kommentar och så publiken och sen är det min tur. För mig är det en självklarhet att skatteintäkterna hamnar i statens kassakista och omfördelas därifrån. Det är så vi bygger ett solidariskt samhälle, det som håller ihop. Skulle vi ha särlösningar för olika industrier i olika delar av landet, då skapar vi ett splittrat land. Kan du vara kort? Prata i mikrofonen kort, annars hinner vi inte. Margareta Nobel heter jag. Just nu bara privatperson, studerande. Mm. Tidigare medlem i Urbergsgruppens styrelse. Jag vill bara säga att jag tycker att ni i den här diskussionen, förutom Matti, så handlar det väldigt mycket pengar. Och de är också förgängliga. Om man inte ser till en längre hållbarhet än 50-100 år så har man missat målet. Naturen, vi har en planet. Och urbefolkningar är de som får vika hela tiden. Tack så mycket. Det får bli sista ordet i den här diskussionen som kan pågå hur länge som helst. Tack mina kloka forskare. Och tack också ni kloka politiker. Och er ni kloka publiken. En publik.